Oj, oj, oj. Den är svår att beskriva. Jäkligt skönt. Hålla nollan är jäkla boost för självförtroende. För oss tillbaka framförallt. Det vet jag inte hur länge sedan det var, men ja, också skönt. Och sen att få avgöra framför kubanerna, den känslan är svår att ta på. Du, jag vet inte hur mycket ni följer, men Öskåne, även fast vi har inlett säsongen på ett strålande sätt, så är det ändå snack om försvarsspelet. Hur mycket har ni märkt av där, du och Anderbeck? Nej, jag läser inte så mycket och lyssnar inte så mycket på alla experter och tyckar och all media och skit säger, utan vi vet att vi är bra när det stämmer och ja. Vi jobbar på varje träning och vi lyssnar på vad Alec och Axel och alla tränare säger och vi vet att vi är bra som vi brukar säga, man försvarar som ett lag och man anfaller som ett lag och idag tycker jag verkligen att vi visar. Gör ni något annorlunda idag då? Så kan du peka på några detaljer som gör att det ser så bra ut efter det? Nej, men jag tycker vi är där mer. Vi är kompaktare och vi hjälper varandra hela tiden och vi pushar på varandra. Vi ligger i liksom. Jag tycker det märks lite framförallt på plan. Jag vet inte om det kanske inte syns från sidan. När gjorde du mål i Allsvenskan senast? Och Tvärberg borta förut. Okej, ja, det är inte så länge. Nej. Det brukar vara höstmål från min sida. Så nu är vårmål så kanske jag kan ha mer folk. Fick du sjunga med kubanerna då eller? Ja. Ja. Det var kul. Ja, härlig känsla. Bra, nu väntar Gävle på torsdag. Ja, rolig match att åka upp dit. Men först har vi några bra träningar framför oss. Och ska ha bra träningsverkar fram till dess. Och sen får vi gå igenom dem ordentligt. Och förhoppningsvis åka upp dit och göra en bra match. Oh!